Men du Peter, jag har ju hört att, det kan vara så att vi är släkt, eller? Ja. Hur då? Jag tror att min pappa var ute och vänstra. Oj. Nej, men det går tillbaka till Kristina. Okej. Okay. Jag tror att det är på min mammas sida. Aha. Från Dalarna, Gästrikland. Eller Gävleborg, någonstans där uppåt. Ja. Vet inte hur det har gått till, men i alla fall så är det sagt så. Och Kristina sa, jo men det är Västerås. När jag jobbade med henne på Dramaten. Okay. Jo, men det är på långt håll. Men vi är sysslingar och brysslingar och sen har det gått så här. Vet du. Jaha. Ja, men där får jag kolla upp med mormor sen. Ja. Men nu, vi är släkt. Släkting. Ja, enormt. Trevligt. Enorm. Ett helt vanligt familjesammanhang. Toronto-jäveln. Ursäkta, jag avbryter. Där har jag suttit och kollat farsan din. Aha. Ursäkta, pappa din. Ja. Suttit i Sundins VIP och du spelar med Domi. Mm. Tai Domi, varit ute och festat med Tai Domi. Oj. The mayor of Toronto. Ja. Det ska man inte göra. Passar för Domi-klan. Du är ett hockeyfan alltså? Man är det. Man filmar mycket upp i Toronto och då hade man Sundin där och Tai Domi. Ah. Men du stormare? Ja. Du är väl inte född till efternamnet stormare? Jag är storm. Heter jag. Peter Storm. Jag heter Peter Storm i 24-25 år tills jag kom in på scenskolan. Varför bytte du då? Det fanns tre Peter Storm i hela Sverige. Aha. 1976. Ja. Och en höll på med att sälja seglarkläder och två gav sig fan på att bli skådespelare. Och då gick jag till honom och sa, eftersom jag är några månader äldre än du så ska du byta. Men han kom tillbaka och sa, jag snackar med min farsa och han säger att det är du som ska byta. Det du går i ettan. Aha. Det utlyste en tävling och rektorn kom närmast. 50 kronor geofant heter min rektor. Han kom upp med ett namn som heter Peter Stormer. Ja. Och det tyckte jag var, ja, Stormer är ballt. Så satt jag hemma och tänkte, nej, men så kom jag fram till Stormare själv. Aha. Men jag gav honom 50 kronor. Men tur är väl det du? Det var väldigt svårt. Först hade jag ansökt om att heta Peter X Storm. Jaha. Det gick inte igenom. Nej, det förstår jag. Till slut så kom jag fram till att jävla skatteverk, alltså det kostar pengar hela tiden. Det här är ju så... Jag ska heta Retet Mrots. Va? Det är mitt namn, mans spegeln. Ja. Peter Storm i spegeln. Retet Mrots. Just det. Så jag ansökte, det kostar ju alltid pengar också att ansöka. Ja. 150 kronor på den tiden, det var ju en årslön för en annan. Så Retet Mrots och på scenskolan gick jag redan då i första ring på scenskolan. Och så sa de, Peter, nej, ni måste säga Retet, annars svarar inte jag. Lärarkår och mina kollegor, de måste säga Retet. Och så efter 6 veckor så får jag svaret att jag får ta med namnet Retet. Men namnet Mrots får jag inte ta eftersom det finns en familj i Sverige som heter Mrots med ett zeta på slutet. Ah, okay. Så att det var för snarlikt deras namn. Men jag fick gärna ta med namnet Retet Storm och det lät inte allt för bra. Nej, Peter Stormare, det är ju catchy. Det låter bättre. Det är bättre. Ja, Retet Mrots. Men du har ju spelat väldigt många creepy karaktärer. Ja. Har du lätt att så här, gå in i din liksom, läskiga karaktär snabbt? Ja. Ja, det var läskigt, inte. Vad sa du att du hette? Nej, men det är bara att använda sin fantasi och leka. Det är som att vara en liten grabb, fast vuxen. Och man vill ju göra konstiga individer. Ja. Man vill ju inte göra prins Vit som är, jag räddar flickan i tornet. Nej. Man vill hellre vara den som... Jag ska slakta henne. Och steka henne på min barbecue. Du vet, det är någonting. Om du radar upp
100 skådespelare, ja, män eller kvinnor, 99%, jag lovar det, 99 av de 100 vill spela något mörkt. Men du, till något helt annat. Ja. Ja. Du har ju gärna bott, det. Du har ju bott i Los Angeles hur länge som helst, det är över 30 år snart, va? Ja, det. Ja. Vad ogillar du mest med Hollywood-kändislivet? Det var en svår fråga. Ingenting egentligen. Nej. Ja, men jag tänker så här, röda mattan och mingellivet. Ja, men det håller jag mig aldrig till. Nej. Jag går aldrig på sånt. Jag tycker inte om folksamlingar. Jag är lite klaustrofobisk. Aha. Och det kan jag få överallt. Jag tycker inte om ljud och folk in på mig. Men det är någonting som barnsben. Men det kan man väl uppleva i Stockholm på röda mattan också. Inte bara Hollywood. Nej, det är sant. Det är sant. Men du lever ju tillsammans med din fru, Toshimi, i LA. Ja. Hur blev det ni? Oj, där är vi. Ja. Hur blev det ni då? Hur lever vi? Hur blev det ni? Alltså, hur blev det vi? Vi möttes av en oerhörd tillfällighet i Tokyo där jag jobbade som regissör. Och jag var tvungen att gå och se en föreställning med några skådespelare jag absolut skulle ha med i en föreställning. Och jag gick på den absolut sista föreställningen. Och då står hon i lobbyn. Och vi får ögonkontakt. Mm. Och det var ett sånt här, jag kände att det var någon som tittade på mig, jag vände mig om och vi får ögonkontakt. Ja. Och sen, fint. Ja. Men jag har hört att ni pratade helt olika språk när ni började dejta. Det var ju svårt, min japanska var inte så bra och hennes engelska var inte så bra. Nej. Så att det blev något konstigt språk. Vi hade ett stort gräl efter ett tag när vi pratade om Greenpeace. Och jag trodde att hon var japanska och var emot att Greenpeace hindrade valfångst och sånt. Och jag gav $100 per månad till Greenpeace och jag försökte övertyga henne att det var en bra organisation. Och hon sa att hon avskydde Greenpeace. Och det visade sig att hon menade gröna ärtor. Oh. Just. Och jag menade organisationen. Hur länge har ni varit tillsammans nu då? Nu har vi varit tillsammans precis i 25 år. Okay. Wow! Men gud! Ja. Men du, du fyller ju 70 år. Ja. Du har skrivit din självbiografi som jag har här. Ja. Så fin ju. Jävligt tjock bara. Och där du liksom har sett tillbaka på ditt liv. Fick du det livet du ville ha? Absolut, ja. Ja. Jag kan inte vara lyckligare än så. Nej. Fint ju. Ja. Ja. Otroligt. Tack så mycket. Din självbiografi, Pojken från Arbo, sa jag rätt? Arbro. Arbro finns ute nu. Tack så mycket, Peter Stormare. Tack. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här så kommer ni in till Discover Plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter. Vad vet jag? In och titta. Woo!